Ja, men då står vi här med Oscar, som är en professionell skateboardåkare. Ja, det kan man säga. Ja. Välkommen hit. Tack så mycket. Du hade ju ett fantastiskt år bakom dig nu när du tog ett VM-guld. Berätt lite om det. Bara skata hela året, tävla lite, reste. Du körde på som vanligt, så kom bara guldet. Ja, ungefär. Berätta då, när du steg in där och gjorde ditt åk där i VM. Kändes det rätt direkt från början eller? Ja, det kändes bra, ja. Ja. Berätta lite om åket då. Jag bara körde runt, hade fart på, hade tankt ut något lite kvällen innan. Och ja, försökte bara göra allting till fullo. Ja, ja. Och sen så hörde jag nu på OS, nästa OS kommer upp, så ska de ha skateboard med som en gren. Ja. 2020. Ja. Ser du fram emot det? Ja, får se hur det blir med det. Ja. Ja, ja. Så hur ser en vecka ut för dig då? Vaknar upp och käkar lite frukost, en omelett kanske, drar skater, sen förhoppningsvis samma varje dag. Ja. Och nu är kvällen gala, vi ska hylla alla idrottsstjärnor. Ja. Vem vill du hylla ikväll? Sara Larsson. Mm. Hon är duktig. Ja. Ja. Och vem tror du tar hem Jerringpriset? Det vågar jag inte svara på. Då får du en trevlig kväll, Oskar. Tack så mycket. Tack.